Uppgift nummer 3, koordinatsystemet visar en rätt linje L och en punkt P som ligger på linjen. Ange ekvationen för den rätta linjen L, så har vi ju den punkten. Och om vi går ett steg höger så går vi ett steg uppåt. Så det betyder att vår K är lika med 1 och M är lika med 2. Så har vi y är lika med 1x. Vi kan skriva naturligtvis 1x plus 2. Eller bara x plus 2. Okej. Okay. Ange ekvationen för en annan rätt linje så att den tillsammans med linje L bildar ett ekvationssystem som har en sin lösning i punkten P. Så om vi tänker på att vi går igenom den här punkten P. Så det enklaste är att den här. Alltså y är lika med 4. Det är det enklaste. Ni kan göra på det här sättet också. Här. Ni kan börja här. Och sen fortsätter ni så. Så har ni också y är lika med ett steg. Och sen 2 upp och 2x. Ni kan börja också med 3 om ni vill. Så. Ser ni att ett steg och det blir en halv. Så har vi y är lika med en 0,5x och därmed 3. Vi kan också börja med 5. Ser ut så här. Så har vi ett steg till höger går ner ut med en halv. Så det måste vara y är lika med negativ 0,5. Det gör. Den sjunker. Plus 5 där. Plus 5. Vi kan börja med 6 också. Så. Så har vi y är lika med. Blir det 1x då. Eller negativ 1x. Så negativ x plus 6. Vi börjar med 7 om ni vill. 8 om ni vill. Och så fortsätter vi. Det är oändligt många. Mellan 4,5 också. Det går bra. Jag har skrivit 1, 2, 3, 4, 5 där. Det är många exempel som jag gav redan.